Tack så mycket Anders och Jobelin. Jättefint. Äppelträd. Och det finns redan äpple. Så jag kan ta den snart. De är lite stora nu. Äppelträd. Gott. Jag har odlat nu med den här. Så. Huset. Och sen här. Tillsammans med trädet där borta. Här. Vad heter den? Malus domestica äpple Säbstaholm. Svårt att uttalas, jag kan inte. Så, äpple. Tack så mycket igen. Uppskattat mycket, jättemycket. Tack så mycket. Yan, kasama siya sa mga kahoy. Ayan, kahoy dyan. Ayun, dito siya banda. Dalaw na apple namin, dito sa harapan. At saka dito. Salamat.